Med det, Peter, har det väl börjat bli dags för oss att plocka ihop den här dagen och summera lite grann av vad vi har fått uppleva. Ja. Jag tänker att vi har rört oss både globalt, vi har rört oss lokalt, vi har fått ta del av enskilda berättelser och försök att skapa en stor och gemensam historia. Vi har hört om uppfattningar om världens undergång i historien och olika utmaningar vi står inför idag. Då. För mig handlar den röda tråden här någonstans om att det handlar om vikten av ett historiskt perspektiv för att förstå och hantera det samhälle vi har idag. Och kunna staka ut vägen och utveckla det samhälle vi vill ha för framtiden. Vad är dina tankar, Peter? Jag håller ju med dig. Och sen tycker jag att Kristina uttryckte det så fantastiskt här. Så man förstår ju varför du delar ut förtjänstmedaljen. Kulturarvet är ändligt. Det finns inte något oändligt med det. Och det kräver väldigt mycket kraft och omsorg att vårda och bevara kulturarvet. Sen tror jag att jag tar med mig en väldigt stark känsla som har med spännvidd att göra, som du är inne på i din reflektion. Alltså hur spännvidden i historia och spännvidden över tid, och att vi får vara en del av detta. Mm. Och att det också lägger ett stort ansvar på våra axlar att vara bärare också av ett kulturarv som vi ska bära vidare. Mm. Och andra ska ta vid. Mm. Sen kan jag inte komma ifrån, jag vet inte om det är, om jag ska berätta om min personliga känsla så, men den här dagen har också fyllt mig med något slags vemod. Och det kanske är berättelserna som har fyllt mig med sånt vemod, därför att de har gjort människor så närvarande. Vi har mött författare som skriver, vi möter Kristina och vi möter Mirja Palo och andra. Och hela tiden är människor närvarande och människors liv och så. Så det har varit en konferens bortom det vanliga konferenser brukar förmedla. Mindre av strukturer och organisation och mer av människors berättelse. Jag håller med om det. Kan ändå inte komma bort ifrån det här med pandemin också och dess påverkan. Det har ju kommit tillbaka. Kanske blir den en del av vemodet. Det blir kanske en del av vemodet, va? Samtidigt som det ska nog inte bara vara en del av vemodet. Alltså, det är klart att vi ska inte på något vis förringa det allvarliga läge som pandemin nu medför. För institutioner, för enskilda kulturutövare, konstnärer, konstskapare och så vidare. Och för så många människor. Och för så många människor runt om i hela landet. Men med det sagt så händer det ju mycket spännande nu också på kulturarvsinstitutionerna. Vi har ju sett till exempel hur museer och andra väldigt fort och många gånger väldigt framgångsrikt har ställt om till digital verksamhet, till exempel digital förmedling. Och det är ju sånt vi har pratat om idag också, samarbetet med UR här och mycket annat. Och jag tänker ibland på det jag brukar referera till som Sveriges i särklass största museum. Och då kan väl en och annan börja undra, vad är det för något? Jo, men jag tänker på landskapet. Ja. Natur- och kulturlandskapet som omger oss, som ju aldrig någonsin tidigare har haft så många besökare som det faktiskt har haft. Och tänk på Per Connelly, kulturmonologen, med kartbilderna som ju berättar om landskapet. Ja. Det finns så mycket historia, det finns så mycket att upptäcka i landskapet också. När jag säger det här med spännvidden så menar jag att å ena sidan en känsla av vemod, och så spänner det mot en känsla av detta som du berör nu, trots allt. Mm. Det finns så mycket som är trots allt. Mm. Och människan verkar ha en väldig förmåga att när vi utsätts för saker så formulerar vi detta trots allt. Trots allt finns det ett vaccin nu som kan vara för många bli ljusets återkomst. Mm. Trots allt har Maria Örtengren skapat museer berättar. Mm. Trots allt skrivs det mycket litteratur och trots allt formuleras det musik. Mm. Trots allt spelar Mirja på kantelen och berättar vidare. Ja. Så vemod som jag känner, men också i spännvidd, är trots allt. Ja. Det finns hopp.
Är du nöjd med dagen? Jag är mycket nöjd. Jag är mycket nöjd och jag vill återigen tacka alla som har ställt upp och delat med sig utav sina kunskaper och erfarenheter under den här dagen. Jag tycker det har varit en väldigt intressant och väldigt givande dag. Vad gör vi imorgon? Imorgon kommer vi ju att höra mer om hur demokratin utmanas på olika sätt i dagens samhälle. Och om vad som kan gå förlorat om kunskap, humaniora och kulturarv utarmas eller försvinner. Och sen kommer det att bli debatt också och vi ska ha omröstning. Det ser jag fram emot. Vad ser du fram emot, Peter? Jag ser fram emot att jag får vara med en dag till. Jag tycker det här är bland det roligaste jag har gjort på jättelänge och att få vara med. Jag ser fram emot att få vara här och att jag ska lära mig att säga att inte snubbla på orden, riksantikvarieämbetet och inte lägga till riksantikvariatet eftersom jag har sprungit så mycket på antikvariat i mitt liv. Och det kommer att bli bra imorgon. Ja. Vi kanske ska säga också att om man vill se några av de här samtalen i dagens program igen så kommer de att finnas på våra plattformar på Riksantikvarieämbetet och de kommer att finnas där fram till den 28 februari. Och det är för dig som har inloggning då som kan ta del av detta. Men sen är ju UR här också som sagt och filmar och dokumenterar och de kommer att redigera och klippa ner och göra om och sedermera längre fram i tiden sända de här samtalen. Och det kommer också finnas möjlighet att ta del av dem på UR-play. Med det... Ska jag sluta med en kulturarvsdikt? Ja, men gärna Peter, absolut. Jag fångar upp Thomas Tranströmer. Ja. För i den förenar han kulturarv med människor. Sen kan ju UR klippa bort det så småningom om de vill. Inne i den väldiga romanska kyrkan trängdes turisterna i halvmörkret. Valv gapande bakom valv och ingen överblick. Några ljus låg och fladdrade. En ängel omfamnade mig genom hela kroppen. Skäms inte för att du är människa, var stolt. Inne i dig öppnar sig valv bakom valv oändligt. Du blir aldrig färdig och det är som det skall. Visst är det en fantastisk mening? Du blir aldrig färdig och det är som det skall. Blind av tårar, jag föstes ut på den solsjudande platsen tillsammans med Mr. och Mrs. Jones, Herr Tanaka och Signora Sabatini. Och inne i dem alla öppnade sig valv bakom valv oändligt. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon klockan 9. Tack Peter. Här. Tack för idag.